Andra, välkomna till gudstjänst på Palmsöndagen. Och jag vill säga rätt i början att vi inte kommer att hålla oss till agendan som finns på hemsidan. Men vi kommer att pålysa alla psalmer och texterna kommer upp i tvn för er. Kollekten idag är en rikskollekt som går till Äkt Svenska kyrkan. Idag avslutar vi fastekampanjen. Fastetiden är en tid av stillhet men också en tid av handling i kärlek till vår nästa. I Akt Svenska kyrkans fasta aktion går vi tillsammans för att förändra världen till det bättre. Vi får dela med oss till människor som nu har det oerhört svårt i kölvattnet av coronapandemin. Många samhällen har slagit sönder både socialt och ekonomiskt. Akt Svenska kyrkan fortsätter att arbeta långsiktigt tillsammans med kyrkor och samarbetspartner i de mest utsatta delarna av världen. Tillsammans kan vi bygga upp samhällen som är mer hållbara, inkluderande och demokratiska. Vi lever alla under samma himmel. Tillsammans skapar vi en bättre värld. Tack för din kollektgåva. Swish-numret kommer upp på skärmen. Om man vill fira nattvard under stilla veckan så är det möjligt att anmäla sig till expeditionen. Det finns begränsat antal platser på skärtorsdagens eftermiddag. Kommande veckans gudstjänst är sänds digital. Om man vill så kan man komma till expeditionen för att hämta en gudstjänstpåse för egen andakt hemma. Och det kommer också finnas ett påskljus som vi sen kan tända tillsammans på påskdagen. Nu sjunger vi psalm 443. Guds kärlek rymmer hela vårt liv. Gemenskap och ensamhet, smärta och glädje, styrka och utsatthet. Gud omsluter oss på alla sidor och känner oss vid namn. Gud är nära med nåd och barmhärtighet genom Jesus Kristus. Det är något vi får hålla fast vid.
Och därför vänder vi oss till Gud och ber. Gud, vi är på vägen genom livet. Du vill vara med oss på denna väg. Men vi går vilse och tappar den rätta vägen ibland. Det kan vara så att vi tror att andra vägar är lättare att gå. Det kan hända att vi ställer oss i vägen för varandra. Och det kan hända att vi även står i vägen för din vilja. Vi gör fel mot dig och våra medmänniskor. Till dig, Gud, får vi ropa, Herre, förbarma dig över oss. Idag har vi Marion med som ska sjunga en sång för oss nu. Det finns en sång som säger allt, som värmer när det blåser kallt, som lockar dig att gråta eller jubla. Den har någonting som griper tag och leder dig från natt till dag, och plötsligt vill du sjunga halleluja. Halleluja, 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 halleluja. Den visar att vi hör ihop som ett försiktigt glädjerop, förenar det oss i det bitterljuva. Det liv vi måste klara av, och allt vi tog och allt vi gav, så vi kan våga ropa halleluja. Halleluja, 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 halleluja. Och alla drömmar vi har drömt, de vackra som vi nästan glömt, finns kvar och vi kan inte längre ljuga. Du ropar och man hör din röst, du hör ett ord som ger dig tröst, ett naket och ett enkelt halleluja. Halleluja, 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 halleluja. Tack Marion och Sandra. Jag läser ur den gammaltestamentliga texten för idag. Den judiska påsken firas till minne av hur Gud befriade israeliterna från slaveriet i Egypten. Mose instruerar folket om hur denna högtid ska firas. I andra Moseboken kapitel 13, verserna 6-10. Mose sa det till folket: i 7 dagar ska du äta osyrat bröd, och den 7:e dagen ska det hållas en fest till Herrens ära. Alla de 7 dagarna ska du äta osyrat bröd. Ingenting syrat får finnas hos dig, och ingen surdeg någonstans i ditt land. Den dagen ska du säga till din son: detta sker till minne av det som Herren gjorde för mig då jag drog ut ur Egypten. Som ett märke på handen och ett tecken på pannan ska detta påminna dig om att Herren förde dig ut ur Egypten med sin starka hand, så att hans lag alltid är på dina läppar. Du ska följa denna stadga år efter år vid den bestämda tiden. Så lyder Herrens ord. Gud, vi tackar dig.
Nu så sjunger vi psalm 104, vers 2-3 och 6. 2-3 och 6. Hej Marion. Hej. Du, det lät ju som om de skulle på fest nu när jag läste IGT-texten, eller hur? Ja. Du, jag längtar så att få fira fest igen. Träffa familj och vänner, men det går ju inte just nu. Är det någonting som du längtar efter? Ja, det måste väl vara påsklov. Påsklov, ja. Vet du, jag har en liten medicin som hjälper mig mot det här längtan. För nu när man ska hålla avstånd, då har jag märkt att om man tar en sån där kikare, då kan man komma saker jättenärmare. Alltså man kan ju se saker som är långt borta. Man kan drömma sig borta, men man ser det på väldigt nära håll. Och om vi nu ser här lite grann, man kan ju också kanske se någonting långt, långt borta. Och jag ser faktiskt en stad långt borta. Ser du alla? Människor. Eller hus, ja. Och solen skiner och det är så varmt. Och dammigt, det måste vara i öknen någonstans, eller? Ja. Och titta, när man tittar lite mer till vänster, då ser man folk, eller vad är det? Ser du något? Ja, det är väldigt mycket folk. Mycket folk. Vad kan de göra? Vad gör de? Jag vet inte. Alltså, de går ju alla åt samma håll. Mm. De går ju till staden där. Men titta, ser du de där som står lite vid sidan om? Om du går med din kikare, ser du? Ja. Det är ju en grupp av människor. De pratar, tror jag. Var går de nu? Nu går de åt andra hållet tillbaka. De går till något stall. Och så pratar med någon där. Vad gör de? Ser du något? Det verkar som om de gör något med ett djur. Ja, de har med sig ett djur. Eller två, jag vet inte riktigt. Men du, ser du, är det kanske en häst? Ska de rida på en stor häst? Nej, den är lite mindre och lite gråare. Är den lite gråare? Då är det ju ingen häst. Då är det ju säkert bara... Åsna. En åsna. Vad ska de ha en åsna till? Men konstigt. Vad folk har för sig. Men kom, vi titta lite till någon annan sida här. Och där ser vi... Oj! Den känner jag ju. Det är ju Sören, vår biskop. Han kanske vet vad de ska ha... på sig, vad de ska ha för sig där, folk som går. Vet du någonting, Sören? Ja, men det vet jag. Det vet jag. Då sätter vi oss här, Maria.
Det ska jag läsa för er om. Ja, bra. Det var snart påsk och Jesus och hans lärjungar var därför på väg till Jerusalem. För skulle man fira påsk, då var det i Jerusalem man skulle vara. Det hade varit många människor som följt Jesus och hört honom berätta om Guds rike. Och allt fler hade börjat säga att Jesus borde bli deras kung. Men de som var hans fiender, de började också bli allt mer arga, avundsjuka och irriterade på honom. När de hade kommit fram till Jerusalem var det fullt av människor på gatorna. Överallt trängdes barn och vuxna. Men när de fick syn på Jesus tog de av sig sina mantlar, skar kvistar från träden och la allt på vägen framför honom. Och de ropade och sjung: Hosianna, Davids son! Välsignade han som kommer i Herrens namn! Hosianna i höjden! Äntligen var kungen här. Men det här var en annorlunda kung. Jesus rider in i Jerusalem. Hur ska vi förstå det? Och vad betyder det att han väljer att rida in på en åsna? Svaret på den frågan är inte självklar. Vad vi vet är att den kände grekiske erövraren Alexander den store en gång i tiden red in i Jerusalem ungefär 300 år innan Jesus gjorde det. Det gjorde Alexander det på sin mäktiga och stora krigshäst Bucephalos. Och när romarna erövrade och red in i Jerusalem 100 år innan Jesus red in, ja, då gjorde de det nog med krigshästar och med stridsvagnar för att visa sin makt, sin dominans. Men Jesus, han väljer att rida in på en vanlig, fredlig åsna. Ödmjuk och ridande på en åsna. Och det påminner folket som bor i Jerusalem om någonting som hände inte för 100 år sedan eller 300 år sedan när romarna och Alexander den store red in, utan någonting som hade hänt 1000 år tidigare innan Jesus red in, nämligen att kung Salomo red in i Jerusalem på en åsna. Då hade kung Salomo, som rent bokstavligt var Davids son, ju ridit in på en åsna. Och att rida in på en åsna som Salomo och Jesus gör, ja, det är att säga något. Det var att säga: jag kommer med fred. Jag kommer med fredliga avsikter. Jag vill er väl. Inte konstigt att folket sjunger Hosianna, alltså rädda oss. Jippi, välsignade han som kommer i Herrens namn. Inte konstigt att de lägger ner sina mantlar. Kungen är ju här. Och Jesus är den kungen. Och han är, gudskelov, inte som de andra kungarna som kommer på sina krigshästar. Ja, det är lite av gatuteater från Jesus sida. Där Jesus sänder messias-signaler, kunga-signaler. Signaler som säger: här kommer kungen för att skapa sitt fredsrike. Här kommer kungen som väcker hopp. För det är ju det som den här texten ytterst handlar om. Hur Jesus tänder hopp i människor. Så att de till och med lägger ut sina egna mantlar framför honom. Mantlar som förmodligen såg ut ungefär som den här korkåpan jag har på mig. De tog dem och la ut dem framför Jesus så han skulle kunna rida in i Jerusalem. Att göra på det sättet på den här tiden, det var samma sak som att rulla ut röda mattan. Och människorna gjorde det eftersom Jesus kom med hopp och glädje.
eftersom Gud alltid kommer med hopp och glädje. Ett hopp och en glädje som vi är i desperat behov av idag, när corona har förlamat vårt samhälle och vår värld. Ett hopp till människor som är trötta på dåliga nyheter. Ett hopp till människor som är trötta på självgoda ledare som Alexander den store, Donald Trump eller Vladimir Putin, som sitter på sina höga Bukefalos-hästar. I motsats till dem så kommer Jesus oss till mötes på en enkel åsna, på ögonnivå. Och hans budskap är att det är dags för en annan sorts ledarskap. Att det är dags för hopp och glädje. Att det är dags för en åsnekung. En åsnekung som säger: jag kommer med fred. Jag kommer med fredliga avsikter. Jag vill er väl. Berättat om palmsöndagen, och det kommer ju fler dagar i påskveckan här, och jag tänkte fortsätta med skärtorsdagen här inne i domkyrkan, för att här borta i Uppenbarelsens kapell så finns ett motiv när Jesus tvättar fötterna på lärjungarna. Och skärtorsdag, det handlar ju inte om att skära sig eller färgen skär, utan skära betyder just att rena. Och det är vad Jesus gör på den här bilden i Uppenbarelsens kapell. Han tvättar alltså fötterna på sina lärjungar. Och det är ju någonting som lärjungarna tycker är lite bakvänt. De hade ju hellre tvättat Jesus fötter. Men Jesus menar att alla är lika värda, det är respekt och ömsesidigt omhändertagande. Ja, efter att ha tvättat sig så är det dags att äta en måltid tillsammans. Den måltid som alltid åts när påsken börjar, som skedde till minnet av uttåget i Egypten. Jesus, han gjorde lite annorlunda den här första skärtorsdagen. Det står så här i Barnens bästa bibel: det här är min kropp som offras för er. Gör det till minne av mig. Och det här är mitt blod, det nya förbundet mellan Gud och människor. Jag ger mitt liv för att många ska få förlåtelse för sina synder. När ni dricker av den, gör det till minne av mig. Här i domkyrkan har vi ett stort centralaltare, ett stort nattvardsbord. Och på väggen bakom så finns det patén där brödet kan ligga och en bägare där vinet kan finnas. Förr i tiden så pratade man inte svenska i kyrkan utan man pratade på latin. Och just den här förvandlingen från bröd till kropp och från vin till blod tyckte man lät ungefär som hokus pokus filiokus. För att på latin lät orden ungefär som de var hoc est corpus och så vidare. Ja, i alla fall. När man hade ätit måltiden tillsammans så gick man ut i Getsemane trädgård. Vi har ett olivträd här i domkyrkan. Och i Getsemane trädgård finns det 2000 år gamla olivträd. Kanske var de med redan när det hände för 2000 år sedan. I den här trädgården, Getsemane, så blev Jesus förrådd av Judas och han blev gripen av soldater och dömd av Pontius Pilatus. Och på långfredagen korsfäst han. Om man tittar på korset här i mitten så är det en törnekrona högst upp. Det sägs att det ska vara 77 taggar. Jag har inte räknat dem, men den siffran finns också på ett ställe i Gamla testamentet. Så det är en siffra som kommer igen. Och bredvid det korset så finns en ikon. Jag hoppas att ni ser en bild på den. Men där finns Maria Magdalena. Och där finns Maria, Jesu mor. Och lärjungen Johannes. Och den nyss omvände soldaten Longinus. Som utbrister: den mannen måste ha varit Guds son. Ja, idag är det palmsöndagen. Och sen kommer skärtorsdagen och långfredagen. Och vi ser hela påsken här framme i koret. Under nästa vecka kommer det också finnas planscher där. Gamla bibelplanscher som visar påskberättelsen. Ja, påsken är
korset betyder inte död, utan korset står för liv. Och det kommer vi se senare i veckan. Men från och med idag så pågår det en äggjakt här inne i domkyrkan. 13 ägg har gömt sig och det finns en karta. Det gäller att hitta det stora ägget. Och skatten består av ett sånt här särtryck ur barnens bästa bibel. Och så finns det förstås en liten hemlig påse också. Men först så måste man ju hitta alla de här äggen med påskmotiv på. Utanför domkyrkan så finns det en annan skattjakt, en digital, en GPS-vandring. Och det är en för barn som handlar om barnens bästa bibel. Och så finns det en för vuxna som har ett lite mer historiskt tema om domkyrkan och om Karlstad. Då ska vi sjunga psalm 38b tillsammans. Vi ber överlåtelsebönen tillsammans. Gud, allt jag gjort och allt jag tänker lägger jag i dina händer. Allt stort och allt smått, allt ont och allt gott. Ta hand om det, Gud. Amen. Vi lyssnar på Marion igen. Thank you.
Du som vill att jag ska finnas. Du som vet att jag är jag. Du förstår mitt hjärtas längtan och är hos mig natt och dag. Din är jag och all din kärlek får jag varje andetag. Din är jag och all din kärlek får jag varje andetag. Du som vill att jag ska finnas, du som vet att jag är jag. Du förstår mitt hjärtas längtan och är hos mig natt och dag. Din är jag och all din kärlek får jag varje andetag. Din är jag och all din kärlek får jag varje andetag. Så låt oss be vår förbön. Jesus, du älskade människorna. Du satt med dem till bords. Du åt, firade och skrattade med dem. Men du har också tagit på dig det svåra. Du har gått vägen ända fram till döden på korset. Hjälp oss att förstå att livet är en gåva och att vi kan glädjas över det trots allt vi är med om just nu. Gud, det gör ont att det är så många som har det svårt just nu. Det gör ont att det är så många som är sjuka, rädda, förtvivlade och ledsna. Hjälp oss nu i dessa tider att se det som är bra. Hjälp oss att se att våren kommer, att livet återvänder. Hjälp oss att hålla modet och hoppet uppe. Visa oss att du är med oss när vi har det svårt i livet. Låt oss känna att du går med oss. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Gud, vi ber för dem, för den som döps i vår församling. Vi ber för Matteo Reed Even. Låt honom växa i tro, välsigna och bevara honom och hans familj nu och alltid. Gud, din nåd bär i liv och död. Vi minns och tackar för dem i vår pastorat som genom döden tagits ifrån oss. Yvonne Harriet Andersson, i en ålder av 83 år, en månad och 8 dagar. Märta Lisbeth Kristina Andersson, i en ålder av 75 år, en månad och 5 dagar. Mot Solveig Axelsson, i en ålder av 81 år och 4 månader. Björn Anders Johansson, i en ålder av 79 år, en månad och 5 dagar. Maj Natalia Karlsson, i en ålder av 93 år, 10 månader och 14 dagar. Annika Maria Karlsson, i en ålder av 52 år, 8 månader och 4 dagar. Erik Wilhelm Lennart Magnusson, i en ålder av 97 år, 6 månader och 14 dagar. Ove Anders Magnusson, i en ålder av 64 år, 7 månader och 3 dagar. Solveig Birgitta Irene Nilsson, i en ålder av 76 år, 5 månader och 4 dagar.
Elsie Margareta Olsson i en ålder av 92 år, 5 månader och 2 dagar. Syrén Ulrika Eleonora Olsson i en ålder av 88 år, 1 månad och 25 dagar. Bert-Olof Olsson i en ålder av 85 år, 4 månader och 30 dagar. Jon Karl Erik Olsson i en ålder av 75 år och 15 dagar. Erik Lennart Skarin i en ålder av 81 år, 6 månader och 8 dagar. Gun Kristina Stråle i en ålder av 66 år och 15 dagar. June Gunhild Tedfeldt i en ålder av 95 år, 3 månader och 2 dagar. Och Lars-Göran Zetterlund i en ålder av 67 år, 4 månader och 6 dagar. Tack för vad de fått vara, betyda och ge. Låt ditt eviga ljus lysa för dem. Vi ber för alla som sörjer. Ge dem kraft och mod. Visa att du finns med dem på deras väg. Bevara dem i din kärlek. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Gud, vi ber för alla människor på jorden. Vi ber för oss alla. För våra familjer, för våra vänner och kompisar, för våra bekanta, skol- och arbetskamrater, för våra grannar. Kom till oss nu. I stilla veckan och på påsk. Korsa våra vägar. Se oss. Och berör oss i våra hjärtan och vid våra själar. Låt oss förstå att vart vi än är och vad vi än gör. Så är vi alltid i din hand. Amen. Vi ber tillsammans Herrens bön. Vår Fader, du som är i himlen. Låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Ta emot Herrens välsignelse. Herren välsigne er och bevara er. Herren låt sitt ansikte lysa över er och vara er nådig. Herren vänd sitt ansikte till er och giv er frid. I Guds, Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen. Vi sjunger psalm 738.